Menhammars stuteri och travronden, de har ordnat ett pris som heter Schyssta ligan, Dennis. Vad innebär det? Det här är ett initiativ som vi på travronden har gjort nu sedan ett tag tillbaka till samarbete med Menhammars stuteri, där vi vill uppmärksamma aktiva som helt enkelt tar hand om hästarna på ett fullgott sätt i loppen. Och då framförallt när det kommer till drivningar som då är rätt att räkna på och så vidare. Och då har vi ju två stycken utmärkta förebilder här idag som vi verkligen vill ta och uppmärksamma tillsammans med en tredje. Vi har Erik Adelsson som är den som är etta i ligan i Sverige. Vi har Anna Eriksson som är bäst bland monteryttarna och som dessutom aldrig har fått en drivningsförseelse i hela sin karriär. Och sen har vi även Ludvig Wickman i form av en ungdom som idag är i USA och har praktik, eller om man ska säga, jobbar hos Marcus Melander. Men här idag är de två och vi vill självklart ge dem ett pris. Och vad kommer de få för pris då? Erik Adelsson, i form av att han vann den här ligan, kommer att få en exceptionell resa till Lexington i samarbete med Menhammar. Anna Eriksson och Ludvig Wickman kommer att få en guldkantad weekend på Elitloppshelgen i samarbete med Menhammar då. Wow, säger jag. Ja. Vi börjar väl med nummer one här då, Erik Adelsson. Grattis till ett vackert pris, dels själva priset i sig, men själva symbolen som priset bär med sig. Ja, och den känns ju viktigare. Jag är jätteglad över priset. Tacksam och ja, jag är verkligen glad över att Menhammar också visar att det här är viktigt för dem. Så att, ja, jag är jätteglad och stolt. Det handlar ju om hästvälfärd och ofta så får man ju kanske mer kritik som kusk om man gör något dumt. Vad härligt att det blir omvänt, att man blir hyllad för att man bara är schysst helt enkelt. Ja, men jag tycker också att man, menar, ni i TV4 och TV12 tar ju ofta upp bra grejer också. Att, hur vi aktiva tar hand om hästarna. Så att, ja, jag håller inte med om att det bara är kritik. Men självklart, det är roligt när det är något positivt. Så är det verkligen. Anna Eriksson, hittills i karriären då, inte lika lång karriär som Erik Adelsson än, men hittills aldrig fått en drivningsförseelse. Snyggt jobbat. Tack. Vad säger du om uppmärksamheten? Ja, men det är ju såklart jättepositivt att lyfta fram oss som är föredömen. Vi älskar ju hästar och det tror jag väldigt många gör. Men för oss syns det verkligen på pappret att de är våra vänner och vi tror att de gör så gott de kan helt enkelt. Och som du sa, ni är två är ju, och tre då med Ludvig Wickman förstås, är ju förebilder. Vad är rådet till de som sitter och tittar på och vill ha era karriärer? Alltså rådet är väl bara att behandla hästarna som man själv vill bli behandlad. Att man faktiskt utgår från att de gör sitt bästa. För det gör de. De är fantastiska djur, så det är mitt råd. Säger Erik. Jag håller med. Hästarna har ju en tävlingsinstinkt naturligt i sig. Och jag skulle säga 99 av 100, de gör precis allt de kan. Sen finns det slöfockar där också, precis som det finns bland oss människor. Men de flesta gör precis vad de kan och gillar dem att tävla. Väldigt roligt initiativ tycker jag det här med Schyssta ligan från travronden och Menhammar. Vill du säga något mer, Dennis? Ja, nej, men jag vill passa på, för Menhammar har ingen representant här idag. Och Margareta i synnerhet värnar ju verkligen om hästarnas väl och ve. Och det var just i samband med en drivning i Frankrike på en av deras uppfödningar, Sweet Dance, som de verkligen ville uppmärksamma det här tillsammans med oss på travronden. Och nej, men Margareta vill verkligen uttrycka att de här förebilderna är fantastiska för sporten. Stort grattis! Tack så mycket. Tack.